Varmt välkommen ska du vara till energileksrapporten för augusti 2023. Händer grejer, kan man säga. Bra tryck och det kommer att öka. Och ja, det var det. Energileksrapporten för augusti 2023. Nej, lite mer är det. Så det är så fränt. Jag får ju lite så här små hintar om vad det handlar om. Men jag vet faktiskt inte vad. Exakt vad det är förrän jag sätter mig ner för att spela in det här och låta det flöda igenom mig. Och något nyckelord jag fått, det är snosa. Snosa, jag vet inte om du har snosat dig igenom livet tidigare. Jag vet, jag har gjort det. Och snosa, jag tror det är ett allmänt begrepp, men snosa det är att man stänger av larmet ett tag på morgonen. Man känner, jag vilar ett tag till, jag går inte upp riktigt nu. Jag snosar ett tag. Det som är intressant är det här att förut gick det. Vad betyder det att snosa i livet då? Jo, det kan vara att man är i situationer, det kan vara relationer, det kan vara anställningar, det kan vara platser, det kan vara beteenden, program. Man känner att det här är liksom klart. Jag är klar med det här. När vi tänker, jag ska inte göra det riktigt. Jag snosar ett tag till. Så här har jag gjort massor med gånger. Jag har insett att tidigare liv också. Kan vara en anställning, kan vara en relation, kan vara en plats, vad som helst. Jag känner att det här är liksom klart, det ger mig ingenting och det ger inte den andra personen någonting heller egentligen. Men då är jag snosat. Antingen så biter man ihop eller också accepterar man att leva på en sån här sparlågeläge. Och oftast är det för andras skull. Men jag kan inte göra det här på grund av andra. Vad ska de tycka? Vad ska de tro? Hur kommer det påverka dem? Så det här kommer att bli ännu starkare i augusti. Vi kommer till en tid nu mer och mer där det går liksom inte att snosa mer. För så är det på morgonen om man ska upp på morgonen. Det går att snosa några gånger. Men sen kommer en tid då vi behöver gå upp. Vi behöver vakna. Vi behöver step up. Och det kommer att bli ännu tydligare i augusti. Så har du redan nu. Känner du redan nu att du befinner dig i situationer. Eller på platser. Eller i relationer. Eller som du har snosat dig igenom tidigare. Det kommer att bli väldigt mycket svårare nu. I augusti. Och det här är någonting bra. Allt som händer är någonting. Allting leder till ökad harmoni. Och den här bilden har bredvid här. En slags väldigt frän bild tycker jag själv på DNA. Och man brukar prata om det här, ditt spirituella DNA. En annan form av DNA som har mer att göra med ditt ursprung och din sanning. Men det är det DNA du har här. I din mänskliga kropp på jorden. Och någon som tittade på mig någon gång för några ganska många år sedan. En väldigt medial kvinna som sa att jag hade 12 strängar till DNA. Och det har jag inte på jorden. Så den mänskliga kropp har 2 strängar. Men det som händer med ditt andliga eller spirituella eller essens-DNA skulle man kunna säga. Det är att mer och mer av den vibrationen och tonen kommer att också aktiveras och föra in i din fysiska kropp på jorden. Det som jag sagt förut, du har ju tillgång till ofantliga bibliotek med dina egna och beroende på vilken frekvens du har så får du tillgång till olika och nya delar i det här biblioteket. Och det har hänt mycket nu. Som jag sagt förut tidigare. Det var en otroligt inflöde av energier. Av vibrationer. Av aktiverande vibrationer. Som aktiverar saker i dig. Och det håller fortfarande på att packas upp. Och det kommer fortsätta så här. Det är som att vilande det som vilar i dig, det är både på samma gång små paket med information och så är det gateways, alltså öppningar till
låta mer och mer energi flöda in i dig. Och det är den tiden nu. Det kommer accentueras ännu mer i augusti. Det här med att det som är gammalt, det som du har vuxit ur. Om inte du väljer själv att ta dig ur det här, så kommer livet mer eller mindre att puffa dig. Vänligt men bestämt. Det är som en kyckling i ägget. Kycklingen säger nej, men jag vill inte ut. Nu har kycklingen, den tvivlar inte, utan den vill bara ut. Det är fjärilen, vi har pratat om det förut. Fröet och grodden. Lika ett foster som föds ur kvinnan. Det är bara dags. Och i det fall så fostret väljer antagligen inte att det är dags. Det har det ganska bra där innan, antar jag. Så det flyter runt och all inclusive och så vidare. Men så kommer en tid då det helt enkelt är dags. Att förändras, att födas, att kliva in i en annan verklighet. Och jag pratade om det förut, det handlar inte så mycket om att göra, det handlar mer om att acceptera det du är. Och vara och leva din sanning, låta den skina genom dig. Och det är så, har du vuxit ur en viss situation, ja då kan du. Om jag säger så här, om du befinner dig i en situation där du inte kan vara dig själv. En situation där du inte kan låta din sanning flöda genom dig. Om du är i en situation som i vilken du känner att du måste hindra det här flödet av liv genom mig. Genom dig. Då kommer du också känna att den här situationen kommer inte att ge dig det liv du behöver. Eftersom du själv stoppar flödet av liv och energi genom dig. Och det här kommer att bli ännu tydligare i augusti. Vissa situationer kommer du känna. Det är inte så att du blir dränerad egentligen. Det handlar inte om att energin eller situationen suger energi från dig. Det handlar om att du är en situation där du inte kan låta energin flöda genom dig. Där du inte kan vara sann. För när det är en situation med människor som kan tåla eller klara av, eller man ska säga, som kan stå i din sanning. Där du verkligen kan låta liv och energi flöda genom dig, och då kommer det vara fylld. Och det kommer kännas som att situationen ger dig energi. Men egentligen är det att situationen gör det möjligt för dig att låta livet flöda genom dig. To you and through you. Till dig, från dig. Vi säger det igen. Det handlar inte så mycket om att en situation eller en person ger dig energi. Det handlar om att den här situationen och personen gör det möjligt för dig att vara allt det du är. Så att livet flödar genom dig och det fylls av liv och det fylls av energi. Det fylls av, du känner dig expansiv och expanderad. Och det här kommer bli ännu tydligare i augusti. Nu är det en väldigt speciell tid. Nu har det varit under sommaren här, de flesta har haft semester. Och sen ska vi tillbaks in i det gamla. Och skillnaden kommer att bli ännu större i år. Eftersom många uppvaknande, det här gäller inte alla, vi ska säga det också. Den här energiläxrapporten, den påverkar olika beroende på vem du är, var du är och vilken stadie du är i på din resa och så vidare. Det är inte så att det här gäller generellt för alla. Men just i år, den här expansionen under semestern, kontrasten mellan det och gå tillbaks in i The Matrix, eller vad man nu kallar det, in i systemet igen. Det kommer att vara väldigt, väldigt mycket tydligare och obehaget kan upplevas som mycket, mycket större. Så augusti kommer att bli en månad där du får hjälp att mycket, mycket tydligare se vad som är gammalt, vad som hindrar dig, vad du som behöver du släppa taget om. Egentligen är det enda som hindrar dig är såklart dig själv. Men att du är på platser där du inte kan vara dig själv. Och det handlar jättemycket om det. Sök dig till personer, platser, communities. Den här till exempel. The Awakening Love Tribe. Där du kan vara dig själv. Du kan låta det här livet och energin flöda genom dig.
Det kan bli den här solen, den uppvaknande solen på jorden. Så augusti kan sägas vara månad av kontraster och slut på snosa. Det går inte att snosa mer. Det kommer skillnaden mellan expansion och kontraktion kommer att vara väldigt mycket tydligare. Du kommer också uppleva mer och mer att det redan nu är det otroligt tydligt att det är flera verkligheter och flera världar på jorden. Att vissa saker, om du tar en enkel sak som nyheter, de som maniskt och slaviskt tittar på alla nyheter, de är en helt annan verklighet och värld egentligen. Men de som väljer att inte titta på nyheter, jag är en av dem, jag har inte tittat på nyheter på väldigt, väldigt många år. Jag får veta någonting, jag behöver veta någonting viktigt, och får jag veta det ändå. Helt fullt och fast vet jag att det är så. Så det är flera olika, och det kommer att bli så här mer och mer att de som befinner sig i en värld kommer inte att nästan se den andra världen. Det kommer liksom vara, nej, den kommer i princip bli osynlig. Du kommer i alla fall inte påverkas av den. Det här har också med vibration att göra. För ju mer du förändras, nu tycker vi inte om att prata om uppåt och neråt, som att uppåt är bättre än neråt, för ett träd växer i båda riktningarna. Men när din energi blir mer fri och generativ och kreativ, då kommer du också att det är som att du verkligen spelar på en, du spelar en helt annan låtlista. Du kommer att dras till via den här lagen om resonans, vi ska kalla den attraktionslagen, men resonans. Du kommer att dras till rätt platser, rätt personer, rätt situationer. Och du kommer att se mer och mer att det finns verkligen gåva i allt. Och här också, vi skulle säga jätteviktigt i alla månader, och inte mindre i augusti, och verkligen gå bort om det här dömandet rätt och fel. Det är fortfarande krafter som tycker det är jättebra att vi retar upp det på saker. Jag har sagt det förut, du kan reta upp det på, vi brukar använda 5G som ett exempel. Det finns massa information hit och dit åt båda hållen. Och vissa är, finner ett utlopp för sin aggression och frustration på 5G till exempel. Men det här är ett exempel som visar det som är typiskt på, egentligen är det ganska meningslöst. För det är inte så att en dag, ja men nu har faktiskt, det som jag sagt det förut, ja men nu har jag faktiskt Lasse skrivit på också, okej, vi lägger ner det. Vi lägger ner 5G, för nu är det tillräckligt många som opponerar sig. Nej, det kommer inte att hända. Det kommer inte att hända. Det är väldigt många andra saker. Det som är viktigt nu är att inse kraften du har i att skapa så här, skapa din verklighet. Och ju mer du friar du vibrerar, ju mer du tillåter dig själv att vara öppen och låta flöda genom dig, desto mer förmåga har du också att skapa. Det fiffiga med det här, ju friare, ju mer kärleksfull din vibration är, desto lättare får du att skapa. För då kommer du att skapa det som är kärleksfullt. Har du en begränsad vibration baserad på rädsla, skuld och skam, då kommer det krävas otroligt mycket energi för att skapa. Det är därför det behövs så många människor som är i den energin för att skapa den verkligen. Men det behövs få, förvånansvärt få, som vibrerar på en vibration av kärlek och icke-dömande för att förändra hela världen. Så i augusti ska jag köra en liten summering. Jag kommer nog att köra fler summeringar här, men igen, det går inte att snosa mer. Om du har snosat tidigare i livet så kommer det att bli väldigt svårt, för det är dags att gå upp nu. Dags att vakna. Och kontrasterna kommer bli tydligare. Augusti när människor återgår till sitt arbete efter semestern.
Ja, vissa, många har ju fantastiska jobb som de nästan längtar tillbaka till. Då kan det vara så att jobbet mer i resonans med en hemma. Så är det. Många vill inte ha semester. Eller många, vissa i alla fall. Och det här att ditt spirituella DNA som finns på andra platser, eftersom mänsklig kropp kan inte ha ett tolvsträngat DNA, för den är inte gjord. Sen kommer fler strängar aktiveras och symfonin blir mer komplex och mer vacker. Kommer fler stämmor. Och kommer att hända mycket. Jag ser ett så här nätverk över jorden, det är som ett nätverk, nästan som ett galler, ett nät som håller fast jorden. Och det är olika noder på det här nätet som punkter där trådar sitter ihop med varandra. Och du som uppvaknande är en sån här nod. Och det som händer är att ju mer du låter livet eller kärleken flöda igenom dig, så då det är som att den här punkten blir ljusare och ljusare, eller blir som en eldskapare, så den bränns. Det bränner hål i det här nätverket som låser fast jorden i ett visst frekvensfält. Och det här är fler, alla kärleksarbetare såklart, en nod. Den bränner hål. Och så är det. Det behövs ganska liten procent, om du tänker ett nät med punkter på. Det behövs ganska liten procent för att hela nätet ska falla samman. Det här handlar mer om, återigen, varande mer än görande. Augusti är också den åttonde månaden i det system vi har. 12 månader. Länge levde jag efter systemet 13 månader, som är mer i synk och harmoni med den kvinnliga cykeln och måncykeln och så vidare. 28 dagar. 13 månader med 28 dagar. Det är 364 dagar och så är det en dag utanför tiden. Men augusti, åttonde månaden, åtta, är en av mina favoritsiffror. Det är infinity. Åtta också början på en ny oktav. Do, re, mi, fa, sol, la, ti. Do! Åttonde, så åtta är början på en ny oktav. Det är kliva in i någonting helt nytt egentligen. Och det ligger mycket, fortfarande mycket skuld och skam och oro. Det är, som jag sagt förut, är bland det giftigaste som finns. Skuld och skam och oro. Och de här ligger ju såklart oftast och spelar roll och påverkar när du ska släppa taget om saker och bryta dig fri från det som har tjänat sitt syfte. Om det är en relation, tänk, när jag känner skuld och skam, vad ska hända? Hur ska den här personen reagera? Om jag verkligen följer mitt hjärta och berättar vad jag känner. Eller ett jobb, vad händer om jag säger upp mig? Kommer jag förlora allt? Jag har sagt upp mig väldigt många gånger i mitt liv och det som jag har märkt är att många gånger för mig har det varit val mellan liv och död. Och jag har också insett så här, jag har fått det till mig, får ju väldigt mycket budskap såklart hela tiden. Alltså om jag inte hoppar, om jag inte kastar mig ut, vad förlorar jag då? Om jag kastar mig ut, jag kan förlora allt.
Men om jag inte kastar mig ut, då förlorar jag mig själv. Och det är, som jag ser det, väldigt, väldigt mycket värre. Och det finns många fina ordspråk. Okej, du riskerar någonting om du kastar dig ut. Men du ska fundera på vad du riskerar om du inte kastar dig ut. Det är en risk att kasta sig ut, men det är också en risk att inte kasta sig ut. Och den risken är oftast större. Om du funderar på att investera någonting, istället för att säga har jag råd, kan du fråga har jag råd att låta bli? Har jag råd att låta bli? Kör en sammanfattning igen. Vi många sammanfattningar. En grundläggande i alla fall. Kärleken är all inclusive. Dömer inte. Vinner inte över ting. Vinner inte över någonting. Kärleken är det som flödar genom dig. Och det är det som ger själva skapelsen möjlighet att finnas. Och även driver skapelsen och håller ihop skapelsen och så vidare. Det vi kallar kärlek. Kärlek är bara ett ord. Och det ord består av bokstäver som består av streck och så vidare. Olika vinklar. Så det är ett sätt att försöka förklara någonting som såklart är långt, långt, långt bortom ord. Det är det viktigaste, kärlek, och gör vad du kan för att släppa dömande. Se inte saker som rätt och fel, och dig själv, älska dig själv verkligen. Det är så att släpp det här tanken på att det är på något vis egoistiskt att älska. Du är en del av skapelsen. Hur ska du inte kunna, om du kan älska ett träd eller ett grässtrå, hur skulle du då inte kunna älska dig själv? Det är ju på något vis att sätta dig själv utanför skapelsen. Hur ska skapelsen inte kunna älska sig själv? Skapelsen är i dig. Och du är av skapelsen. Skapelsen är i dig. Och du är i skapelsen. Och det kommer inte gå att snosa någon mer. På vilken, var du är någonstans på din resa, och det här finns inget rätt eller fel eller vinna. Man ska inte vinna, vi är inte på väg någonstans. Det är inte så att vi ska vinna. Det handlar inte om att vinna eller vara först, utan det handlar om att vara i synk. Med dig själv, med din egen utveckling. Och det händer oftast när vi bara slappnar av. Slappna på? Jag undrar om man kan slappna på. Kan man slappna av? Borde man kunna slappna på? Jag vet inte. Jag ska slappna på lite. Kanske en mer aktiv av slappna av. Okej. Okay. Så. Det går som sagt inte att snosa mer på samma sätt. Utan den här väckarklockan kommer att bli tydligare och tydligare. Verkligen. Och. Och verkligen se, våga verkligen se, inte bara titta på, utan om du ser någonting, gör ditt bästa för att släppa alla definitioner och etiketter och vad det nu kan vara som du har kring dem. Det så är ett träd eller en katt eller. För det händer någonting när vi definierar någonting och säger katt, okej. Okay. Låser vi fast vår upplevelse av katten. Eller om det kan vara en vän eller en käresta eller någonting. Men jag sagt det förut, verkligen släpp alla idéer om dem. En bra experiment, kul att leka med. Och se på någon som om det vore första gången. Så, god morgon skulle man kunna säga då, inför augusti. Och det kommer att hända, det är så mycket, och det är mycket som du har laddat ner. Du kommer få tillgång till mer och mer av ditt bibliotek, och det här kan vara, det kommer att ge såklart symptom fysiska. Du, som vanligt kommer det vara det här extrem trötthet och extrem energi. Du kan uppleva konstiga symptom i kroppen, du kan uppleva. Det här är justeringar. Men en gång säger vi att surrender är
nyckeln, så fråga kroppen, såklart. Den vill ju säga dig någonting. Kroppen är ju ett sätt att tala med dig från delar av dig själv du kanske inte alltid lyssnar på. Så hur ska du navigera? Hur ska du surfa det här? Ja, som vanligt, vi säger det igen, surrender. Och våga lämna situationer, platser, personer, kläder, mat. Våga lämna det som inte längre låter energi flöda genom dig. För så är det, vi säger det igen. Det handlar inte om att en energi, eller det handlar inte om att en situation eller en person ger dig energi. Det handlar om att den här platsen eller personen gör det möjligt för dig att låta energi flöda genom dig, att fylla dig. Du kan vara dig själv, du kan leva din sanning, du kan uttrycka din sanning. Så det här är en väldigt viktig distinktion. Så alla platser och personer som, där du känner att jag kan vara mig själv. Jag kan vara, wow, här kan jag verkligen vara allt jag är. Jag kan säga vad jag vill, jag kan uttrycka vad jag vill, jag kan verkligen vara mig själv. Och det är en otrolig energi som återvänder till dig där. Om man kan säga så här, det är en otrolig mängd energi som kan flöda genom dig när du släpper de spärrarna och blockeringarna. Pluggarna. Och det är så nu. Jag talar som jag har varit en svart bälte kameleont hela mitt liv. Jag anpassar mig otroligt efter situationer och personer. Och det är egentligen en skill. Det är en superkraft att kunna göra det. Så du som känner igen det här. Du, det är det egentligen en otrolig förmåga vi har. Som kommer inte bara från det här livet utan från andra liv. Inte bara på jorden utan på andra platser. Så det är en otrolig förmåga att kunna känna av, läsa av och anpassa oss. Det har gjort att vi har kunnat vara på platser och på ställen med personer. Som har gjort att de har känt sig bekväma med oss. Nu handlar det om att fokusera på dig. Och känna att för det är när du mår som bäst. Det bästa sättet att få andra att må bättre det är att du mår så bra som möjligt. Och de som inte tycker om det, de som känner varför mår du så bra när jag mår dåligt, hörru, nu ska du sympatideppa här, då kan du säga det är klassiskt i den här triangeln när man försöker få energi. Så att du kan kliva ur det här och verkligen må så bra du kan. Och släppa skulden att du borde må dåligt för att någon annan mår dåligt. Det är så här som någon annan sa. Det spelar ingen roll hur dåligt du mår. Du kan ändå inte få någon annan att må bättre. Det går inte. Det är som att ta bort en fläck och hälla på mer smuts. Egentligen är det ganska självklart. Så våga och sök stöd här. Det verkar, nu, det här till exempel här. Ja, nu vet jag att jag pratar mycket om det. Men det är otroligt viktigt. Det är Awakening Love Drive. Du är del i mitt uppdrag här på jorden som Undead är att skapa plats där människor kan vara sig själva och uttrycka sin sanning och verkligen känna expansionen. Man inte behöver förställa sig, behöver inte vara rädd för kritik eller någonting. Så sök dig till sådana platser och sådana communities. Och är det någonting du inte känner resonant med? Ja, men bara var inte där som står i myrstack liksom. Och det är så Eckhart Tolle. Han har sagt mycket. Han pratar väldigt sakta så det är lite svårt att hänga med. Men det är intressant. Han pratar sakta så det är svårt att hänga med. Men hur som helst. Han sa det finns bara. Om du befinner dig i en jobbig situation. Om du står i en myrstack. Det finns tre sätt att hantera. Du kan acceptera det. Förändra eller lämna. Liksom allt annat är helt meningslöst. Om du står i en myrstack. Och de biter dig på fötterna eller benen. Då kan du antingen säga okej, okay, ja, acceptera det här. Och så kan du förändra. Någonting gör så att myren inte biter dig. Kanske smörja in dig med någonting. Eller så kan du gå därifrån. Och stå där och klaga så här. Så här jäkla myror och bit mig på benen. Oj vad synd om mig. Skit också. Så här, oj oj oj, jag har jobbigt allting. Ja, det är ju helt meningslöst. Förändra ingenting. Det förändrar i alla fall inte situationen. Så där, men som sagt, surrender
Låt alla känslor flöda genom dig som dyker upp utan att definiera eller kategorisera eller etikettera. Bara låt dem flöda. För de, till slut så ebbar de ut. Kommer de upp igen, ser det inte som ett nederlag, ser det som att åh, ännu mer att städa. Nu kan jag släppa ur ännu mer känslor. Så träd behöver växa åt båda hållen. Och när du har så här lite utmanande dagar, då du skjuter rötter djupt ner i den näringsrika myllan. Och känslor är bra. Vatten behövs. Känslornas vatten. Det är det som hjälper dig att lösa upp näringen i det här mörka, näringsrika. Och kontraster kommer att bli tydligare. Den här skillnaden mellan olika världar och verkligheter kommer att bli ännu tydligare. Vissa lever i en helt annan verklighet. Ser helt andra saker. Och det här kommer att bli väldigt mycket tydligare. Och det vi rekommenderar att göra, är det någon information eller någonting du känner obehag inför? Låt bli det bara. Obehag, oro, det är ingen viktig information. Fyller ingen funktion. Om du däremot får konkret information, det som jag sagt förut. Okej, om du går ut utanför dörren här, så ligger det glas på backen. Ja, okej, tack. Det är konkret, praktisk information som kan hjälpa mig att undvika någonting direkt. Och det finns en konkret lösning på det. Ta bort det eller ha skor på. Det är en otrolig skillnad mellan information och oroskapande. Jag vill inte ens kalla det för information, vi kallar det för någonting annat. Sådär, jag har lite kort om augustis energier och som sagt kontrasternas månad också. Men kontrasterna mellan platserna då du känner dig expansiv och kärleksfull och verkligen i resonans med din essens kommer att vara otroligt tydlig, och platser där du känner att du måste hålla igen. Där du inte kan uttrycka allt det du är. Ja, kontrasten mellan de här två sätten att vara kommer att bli tydligare och tydligare. Det är för att de här två verkligheterna håller på verkligen skillnaden blir större. För den gamla verkligheten, eller gamla, den här verkligheten av begränsad vibration och skuld, skam och oro som drivs av väldigt begränsade vibrationer. Skillnaden mellan den och den här andra expansiva vibrationen, energin, frekvensen, verkligheten, skillnaden blir större och större. För den här är statisk, den här ligger fast. Den, liksom, den är beroende av ett visst frekvensband för att existera. Du nu håller på att förändra, liksom, du spelar på fler och fler strängar. Mm. Så där, rundar av där, och har du några följdfrågor så skriv gärna i chatten under den här energileksrapporten. Och som jag sagt förut, det är ju en lek med ord istället för värdeleksrapport, energileksrapport, men det handlar också om en lek, energilek. Lek så mycket du kan, lek med det här, informationen vi förmedlar, lek med den. Det är också så här, är den resonant? Ja visst. Är den inte resonant? Ja, men strunta i det då. Det vi förmedlar är förslag, saker för dig att leka med, saker för dig att känna på. Kan det hjälpa dig att navigera perfekt? Om du inte känner att det här är alls någonting som passar för dig, ja, men det är helt perfekt det också. Det är jätteviktigt att vi inte presenterar någon absolut sanning. Det finns otroligt många vägar. Och du ska såklart hitta den väg som resonerar med dig. Och sen är det, ju mer du sjunger din sång, ju mer du tillåter din unika sång att ljuda, då är det inte så att du behöver hitta din väg, utan vägen hittar dig. Vägen hittar dig. Faktiskt. Och du kan fundera så här, åh, vad ska jag göra med mitt liv? Men det handlar inte så mycket om det, utan du kan fundera, okej, vad vill livet göra genom mig? Vad vill livet göra med mig? Vad vill skapas genom mig idag?
Låt mig beröra de som behöver beröras. Nyfikenhet, fascination. Jättebra verktyg. Surrender, nyfikenhet, fascination. Och så kärlek förstås, som är skålen där du blandar allt det här. Mm. Okej. Okay. Du, önskar verkligen allt gott. Och augusti, here we come. Det kommer vara en väldigt, väldigt spännande månad. Stora förändringar i det yttre och i det inre. Men du är inte ensam, även om det kan kännas så. Så ja, även om vi alltid gör resan själva, det som jag sagt, jag måste äta åt mig, jag måste dricka åt mig, ingen annan kan göra åt det, så kan vi äta och dricka tillsammans. Det är mycket roligare att tipsa varandra. Mm. Så där. Med all kärlek som kan flöda genom den här kroppen just nu, så verkligen önskar jag dig allt gott. Och ta hand om dig, älska dig, och kan du inte älska hela dig, älska dig i bitar. Älska dina händer, älska dina ögon, älska dina öron, älska din mun, älska din näsa. Älska dina knän, om du har. Mm. Sådär, tack för att du är som du är, tack för att du inkarnerar just nu på jorden, en väldigt, väldigt spännande tid. Många, många profetier som pratar om den här tiden, och vi är mitt i det, du är mitt i det. Och din sanning behövs. Mm. Okej. Okay. Vi ses snart igen.